välkomna till en ny vlogg. Igår var det första gången jag la upp en... Alltså förlåt, men hur gör folk detta? Jag får så ont i armen. Alltså antingen är jag jätteovältränad. Eller så är det bara jobbigt att hålla upp armen så här. Igår i alla fall var det första gången jag la upp en video på min kanal. Och jag har aldrig varit så nervös i mitt liv. Det var på den nivån att jag bara, nej men jag kommer inte lägga upp detta. Men det gick ju jättebra i alla fall. Jag kände bara, nej, nu bara lägga upp. Och jag har fått jättefin respons. Inte för att det är så jättemånga som har kollat, men jag har fått... De som har kollat har fått jättefin respons från, och jag är så tacksam. Jag tycker detta är så kul. Idag är det i alla fall lördag. Och klockan är så mycket som 10. Och jag och Martin ska nu gå ner och äta frukost på stan. Hur mysigt. Det är inte varje dag det händer direkt. Så det ska ni få hänga med på. Oj, kolla vilket härligt ljus. Ser man? Hallå där, solen. Och jag har på mig, nu gör jag samma som i förra. Men det är för att vår lägenhet är så mörk i hallen där vi har spegeln. Så att jag får helt enkelt filma där det är bra ljus. En polotröja från H&M. Och svarta jeans som drar åt sig så mycket ludd. Så att ja, de är inte så svarta längre. Men nu drar vi i alla fall ner oss på stan och käkar frukost. Krispigt, men ändå sol. Underbart. Vad tycker du om att jag börjar med YouTube? Det är svinkul. Stöttar du mig? Ja. Varm choklad. Vuxna som vi är, det tog du också. Vad tog du sen? Jag tog en salami och briemacka. Trevligt det. Ja, vilken lördag. Mysigt. Torget. Gud, vad är jag för någon tant? Ska vi köpa lite färska blommor? Ja, tycker jag. Om det finns någon fina här. Gud. Jag ska ha en kompis över kväll så att jag tänker att det kan vara lite trevligt. Kolla här, vad mysigt. Vad ska vi ha för några då? De är lite fina. Eller dessa. Få in lite färg. Kolla vad fina. Jag har ju bara typ värt vitt i vår lägenhet. Så att det blir fin med lite färg. Fina. Jag tänker de här blommorna är ju
rätt så vissna, så jag tänker byta ut dem. Och sen sätta lite i denna. Det tror jag kan bli fint. Det är ju ändå en liten detalj. Jag vet inte hur. Den här. Älskar den här. Klockan 10:10 och jag ska slänga in lite tvätt i tvättmaskinen. Och tänka att det kanske inte är så jättekul att hänga med på. Jag älskar dock själv så här kolla när folk städar. Och typ hänga upp tvätten och sånt. Alltså jag fattar inte hur detta går till. Alltså vi har alltid en full tvättkorg. Och det är liksom två personer i det här hushållet. Men ändå blir det så mycket tvätt. Förstår inte hur det går till. Men jag har i alla fall hängt upp en tvätt nu. Jag hinner tyvärr inte tvätta mig idag. Man bara tyvärr. Jag ska snart bege mig och träffa några tjejer. Göra samma sak som jag gjorde förra vloggen. Äta sushi, kolla på hockey och umgås. Jag har ju varit världens ensammaste människa här i början. Så att det känns bra att jag har lärt känna några som sitter i samma sits som jag själv liksom. Tanken var ju att vi skulle vara här hemma först, men det blev inte riktigt så. Man bara, var bra att du köpte blommor då. Men så, det ska bli så jäkla mysigt. Så det får ni hänga med på. Nu vet inte jag om jag kollar upp. För jag tänker inte på om jag kollar upp i, eller i den viewfindern. Eller om jag kollar in i kameran. Jag vet faktiskt inte. Jag ska försöka bättra mig, er som ni så stör på det. Det var min kompis som bara, alltså, ja, bara du inte kolla in i viewfindern. För vi vill inte se dig kolla på dig själv. Men jag tror tyvärr att jag gör det. Nu är jag på väg och möta Rebecca. Och sen kommer Matilda och hämta oss och så ska vi köpa lite sushi. Fan vad gott hörni. Gud, nu svär jag i videon. Alltså är det bra jag eller blir man helt av polotröja? Jag blir så här. Hej. Sushi. och dricker lite bubbel. Sushi var god, ja. Skål! Skål! Oj, oj, oj. Vad tycker du om matchen? Det går fan bra nu, alltså. Det är 3-4. Alltså. Ja! Med mitt jättestora glas. Skål, gumman. Skål. Matilda, du låter inte så glad när du blir. Så är det ju dagen efter. Jag avslutade aldrig vloggen igår. Men eftersom jag inte gjorde det så tänker jag att jag ska ut och gå nu med några vänner, så att jag tänker att det kan bli mysigt att hänga med på. Det är jättefint väder ute, strålande sol. Jag älskar att ta så här promenader när det är kallt.
Men ändå soligt. Alltså jag får sån livsglädje. Nej, men det är underbart hörni. Så det tänker jag att ni får hänga med på. Så nu går vi. Hamburgare och sitta här på innergården. Miss, miss, miss. Det är så jävla kallt. Men så härligt väder idag. På väg hem nu. Jag har liksom vinterjacka på mig. Sån är jag. Men jag tänker att jag avslutar vloggen nu. Känns som jag har filmat en del. Så tack så jättemycket för att ni har kollat på denna vloggen. Så ses vi snart igen. Puss och kram. Ses på stan.